Kanske. Vänd rätt sida, säger han. En av Sveriges mest profilerade journalister. som jag säger Varmt välkommen till Lennart Ekdal. Eh, du har släppt en självbiografi, som jag nu vänder på rätt sida som mm. vi ska dyka ner i alldeles strax. Men man kan inte ha en sån här gammal kollega på plats utan att börja med att backa bandet. Skönheterna med Lotta Mossberg. Löneklyftorna ökade dramatiskt under 80-talet. 80-talet var ju faktiskt årtiondet då Socialdemokraterna släppte fram marknadskraft. Jag huka er alla för här kommer vi. Friad med buller och bång. Glada, ja, härliga bilder där från TV4. Det skulle ju faktiskt bli ja, hela 23 år för Lennart. Här på kanalen. Och jag tänkte att, kan vi inte ta och stanna ett litet tag till på eh, kring det tidiga 90-talet? med ytterligare ett minne. ytterligare Gubben och fru Fortuna är förmodligen det enda som kan höja svenska folkets realinkomster. Nästa år. Visserligen ger skattereformen en hel del pengar, men den står ensam mot dyrare energi, kraftiga prishöjningar, stigande räntor, en aktiebörs som deppat ihop. Det blir skärft 1991. Mm, en klassisk ståuppa var ju det där, som vi säger i tv-branschen. och det har det gjort många. det Efter det här så har det blivit extremt många ekonominyheter. Så småningom så tog också Lennart, 1995, hem Stora journalistpriset i tv-klassen och jag måste läsa citatet här, motiveringen för ”särklassiga ekonomiska reportage och intervjuer med insikt, bett och humor”. Det tycker jag var en bra sammanfattning. Vi har också genom åren sett Lennart programleda en hel rad olika samhällsprogram. Som till exempel Svart eller vitt, här tillsammans med Malou. Och så är det Kvällsöppet. också. Mycket diskussionsprogram har det handlat om. Men idag så säger Lennart faktiskt själv att han egentligen är mest känd för någonting helt annat nämligen sina söner. Här ser vi två av dem som säkert många där hemma känner igen. Det handlar om Jalmar och det handlar om Albin Ekdal som ju haft stora framgångar på fotbollsplanen. Albin som ju representerar landslaget och Jalmar som just nu är inne i strid om SM-guldet med Djurgården. Och Vid sidan av tv-rutan och den där fotbollsplanen så är det musik som gäller. Här ser vi honom när han lirar med sina kompisar i coverbandet Ektal Big Red. Och Flera gånger så har entusiasmen för just rock'n'roll fått utrymme i jobbet i till exempel möten med storheter som den här mannen. Life is rich but it's way too show When I met you in Paris, night eight, I asked you, "What will the history books write about uh, the Rolling Stones?" Uh, and you said, "Well, their most famous song was Satisfaction." No, they said, "What are they going to say about you in the history book?" And I say, "You remember and I said, this?" Yeah, and I said, "It's and I said, incredible." And I said, "Oh, it wasn't he the bloke the same Satisfaction?" That's what I said to you. Ett privat möte liksom på tu man hand med Jagger. Det skojar man ju verkligen inte bort. Och Nu knyter Lennart ihop karriärens många kapitel i den nya boken som alltså heter Ektal och livet, där just ordet feelgood står i centrum. till det. Det kan man verkligen säga. Tack så mycket för den presentationen. Vad va ambitiösa ni har varit. Ja, men det, det här är var ju vi. ett riktigt snyggt paket. Ja, men det hade du vetat om du ja. hade tittat lite mer på Efter fem. Ja, så ska du inte säga. Sa <laughs> han med lite Hörru du? Det där kommer du inte komma undan. Aj, okay. Aj. Du får börja kika lite mer. Jag ska läsa ett citat ur din bok. Mm. Denna typ av text är inte så vanlig just eftersom föreställningen om pinan och skärselden som det enda giltiga dramaturgiska upplägget är stark. Milt uttryckt. Men det skiter jag i. Jag tycker att vi behöver ha lite kul. Ja. Jag läste ju din bok. Och vet du vad? Jag blev lite provocerad. Varför tror du att jag blev det? Ja, jag vet inte. Varför just du blev provocerad? Jag ja, men kan förstå får... om en del andra blir provocerade. Men... Men varför tror du att andra skulle bli provocerade? Då? Nej, men jag hoppar ju på en hel del folk i näringsliv och finanskretsar. De är ju helt tokiga med sina bonusar och fallskärmskultur. Det här är ju någonting som har följt mig genom alla mina yrkesår som reporter. Mm. faktiskt. Och det är ju likadant som det alltid har varit. Min poäng är denna egentligen, att i en tid då klyftorna växer så mycket som de gör nu mm. läggs det faktiskt ett ansvar på kapitalisterna att själva bidra till att det här inte accelererar. Mm. Men de gör precis tvärtom. Jag det, måste bara säga för och och det, det var inte det som provocerade mig. Nej, men, jag, men fortsätt jag bara, gärna på det spåret, för det är ju väldigt spännande. Ja, det är ytterst irriterande. Och därför funkar inte kapitalismen så bra. Och därför är det många som kritiserar den. Man har inget rimlighetsrekvisit. Längre. Om jag har 20 miljoner i årslön, varför ska jag ha 20 i bonus ett pandemiår när mitt företag samtidigt får pandemistöd från staten? Det är bara larvigt. Lägg ner! säger jag. Det Är beteendet. Men skulle du säga då att det är en delvis politisk bok du har skrivit? Nej, i det, avseendet är det, väl snarare än det är i snarare en moralisk. Men det blir praktisk politik har det. Om kapitalisterna var lite smartare hade de haft bättre villkor. I en av mina poänger. Men du, Jag blev inte provocerad av det. Du Nej. hoppar ju på alla möjliga. Det är ju faktiskt inte bara Nej, liksom, kapitalisterna, utan kulturpersonligheter... Äldre gubbar som och... super ner sig och pajar alla relationer. Och Ja, så men vidare. precis. Och där fanns det nån, liksom just I det här avsnittet, att du tycker att man liksom bara ska ha det bra och du har haft det bra och du har en trygg uppväxt, och varför dricker folk för mycket och varför beter sig folk, och så vidare... Och Där fanns det ju någonting där jag kände... så här, men, du har ju haft det bra. Kan du inte se att andra kanske inte haft samma förutsättningar? Och var är din skörhet? Du gjorde dig känd som en tuff journalist. Mm. Men det måste ju finnas något skört där inne? Eller är det bara...? Nej, men det gör enkelt. det ju. jag är väl rätt självkritisk på, på, på en rad punkter. Både när det gäller mitt, mitt beteende i min relation med Malin och, och mitt beteende mot grabbarna, där jag ju förlorar alla... Diskussioner. Jag har ju stora brister, jag är så opraktisk så att det är komiskt, och så vidare och så vidare. så vidare vidare. Jag tycker inte att jag slår mig så mycket för bröstet. Däremot så, så vänder jag mig ju mot de här äldre herrarna, för det är ju ofta såna som jag tycker misshushållar med sina liv. De, de fattar inte riktigt hur de ska bete sig, och de blir sura och, och tvära och gör slut med kompisar för skitgrejer. Jag menar, kolla de här som jag exemplifierar med, Lundell, Persbrandt. DNs kroneman för att ta några exempel. Det är ju förfärliga böcker de skriver om 65-70 ungar som har gått gott ställt som har kanontalang för det de gör mm. och ändå kastar de bort alltihop och kan inte behålla en enda polar. Är du inte rädd för att göra osams med människor som ju ändå har bevittnat haft det rätt tufft ändå även om de Nej, också har betett jag, sig? Om jag skulle göra osams med människor som jag aldrig umgås med så är det inte det i hela världen. <laughs> är det så enkelt för dig? Ja, det är det. Det måste jag nog säga. Du skriver också i boken att du hoppas att den ska liksom kanske kunna lära dina söner någonting. De är ju stora, de är väldigt självgående, ja, alltså de har sina karriärer. och sådär. Vad vill du lära den yngre Är det någonting som är svårt så är det att ge sina söner råd. Mm. För Det vill Hello. de absolut inte ha, allra minst på deras eget område. kan Jag, meddela. jag har ju försökt genom åren. Har du försökt lära dem att spela fotboll? Jag har inte men... lära dem att spela, men jag har ju synpunkter på hur de borde spela. Men det faller inte i särskilt god jord. Det kan man ju för sig förstå. Kan, de är ju jag, genom att exponera mina vägval, mm. och hur jag har prioriterat så kanske jag ändå kan ge dem en del tips om förhållningssätt i livet som gör det, det viktigare, Till exempel värdet av att behålla gamla vänner. Mm. Och att, att inte släppa det när man blir äldre. Som ju många äldre män gör. De blir lata, initiativlösa och, och tappar väldigt mycket. Jag tycker Man ska inte göra det. Man ska, man ska hänga på och tycka att livet är, är värt att leva. Ta vara på Det Det, det finns ju en del klyschor som är sanna. Ta, ja, ta vara på varje dag och allt sånt. där. Det, det, det ligger något i det. tycker jag. Faktiskt. Är det någonting som du har kommit till insikt? med på senare år? En sak jag kommit till insikt är att man inte ska sura. Jag är betydligt mer fördragsam Jag har betydligt enklare för att ändra uppfattning. om människor. Och Det tycker jag är skönt att känna att mm. folk som jag tyckt varit lite sega och, och föga kul och så där, har jag ändå liksom omvärderat. Jag har tänkt, försökt sätta mig in i deras livssituation och varför de har betett sig som de har gjort. Och sen har jag landat i... Ja, men, men rätt trevligt ändå. lite kul att vara med. Det är rätt skönt. och Det blir lättare att göra den omsvängningen när man blir äldre. Faktiskt. Mm. Du är inte så gammal än så att du har nått dit. Oj, men erfaren? Ja, oj, oj, det är absolut. Ja. Nej, men för Det är så intressant hur du liksom... För det själva budskapet, att du tycker liksom att nu har vi liksom fått ett liv och mm. vi kanske ändå ska försöka göra mesta möjliga av det. Mm. Det är ju någonting som jag tror att de flesta kanske... Jag predikar ju att man verkligen ska utnyttja sina talanger. om man nu har några. Ja. –För det tycker jag... Det har jag är gick. vi dåliga på det? Jag tror En del gör det inte tillräckligt. Är man musikalisk så är det hur kul som helst att syssla med musik. Jag är hyggligt musikalisk. Mm. Och spelade ju luftgitarr till, till, till mina hjältar, då, Clapton och Deep Purple och Zeppelin och sådana där som jag växte upp med. Tills jag kom på att jag faktiskt kunde börja spela själv. Jag skulle precis säga det sen. Börjar du spela gitarr på ja, TV4s Ja, men det är bland det bästa jag gjort. Hur kul är inte det? Du står och lirar dina favoritlåtar, du kan spela dem själv, du har polare där som tycker att det är skitkul. Det är toppen, det, det är ett sätt. Men om du nu ska sammanfatta budskapet i boken själv... Och ge, för Du skriver också så här, du vill inte bara ge dina söner goda råd, utan du hoppas ju att också andra ska få ut någonting som man kan ta till sig. I sitt eget liv. Mm. Vad blir det då? Vårda dina nätverk, både gamla och nya. Det tycker jag är det bästa rådet. Vad vore vi utan vänner? egentligen? Och var rädd om dina nära relationer. naturligtvis. Mm. Malin och jag har varit tillsammans i 40 år och vi har ju haft våra duster, det ska gudarna veta. Men idag när vi är samlade, och jag har tre vuxna söner och hela familjen är samlad, och då känns det som att allting vi har kämpat med är värt det. Det är väldigt mysigt och trevligt, faktiskt. Och gulligt. Mysigt, trevligt och gulligt. Mm. Ektal och livet. Ur alla du möjliga, möjliga aspekter. Ja, ja. Såklart. Vill man se kapitalisterna få sig en känga så kan man också läsa den. Eller om man vill ha man goda kan läsa livsgård. den av en rad skäl. <laughs> feelgood inte minst. Feel good själv. Stort tack för att du kom till ja. Efter 5 Börja kika på programmet J nu. Men jag gör jag. Ja. Ja. Det var väldigt roligt att få träffa dig ja, igen.